Vilken resa det här med att skriva en bok. Det har varit resor på krångliga vägar och stigar och titta, olivlund. Ljuvligt, tänk på smak, den här smaken och all maten man kan göra. Fåglarna, insekterna, blommorna. Allt det här får du ta del av i min bok. Den handlar om På Björkliden bor en flicka som du. Det handlar om uppväxten i ett villakvarter i Helsingborg. Men det är massa utstickare lite överallt i världen. Olivlundar är inte ovanligt. Vi var på Nya Zeeland, så pingvinerna. I Indonesien besökte Meita och åt sån här grötvälling med kött i. Spännande. Allt det här och lite till, och en del inte, finns i den här boken. Du kommer känna igen dig, du kommer höra låtar eller läsa om låtar som Christy Berg och Lady in Red. Har inte du dansat en tryckare till det med en av dina kära en gång? Jag är född på 70-talet, det följer mig, det följer mina döttrar och lite grann så här. Det är ju en grund i mig, men det är lite fiktiv, det är lite grejer, så även du skulle kunna känna igen dig i den här berättelsen. Och se, eller din mormor, ja, titta, hon bodde där i ett sånt hus som hade de här blommiga orangea tapeterna som man hade på 70-talet. Jag ser att vägen sträcker sig långt framåt, och låt dig själv njuta av boken och ta del av den. Hoppas vi ses och hoppas du får ta del av alla de här minnena. Tack och hej!